Hej allihopa och välkomna till dagens avsnitt av Ostpodden Takes on IK Sirius. Idag blir det lite förändringar för idag ska vi spela tre matcher. Jag kommer klippa ihop matcherna till någon sån här skön liten litet paket så man kan titta på allt det roliga som hände i matchen istället. Otroligt! Vi kommer börja idag med att spela hemma mot Eskilstuna. En match som jag tycker ändå att vi borde vinna. AFC är ju inte jättestarka. Så jag hoppas på det bästa. Och med det sagt så hoppar vi in i matchen. Och där så ser vi hur det ser ut i tabellen just nu. Vi ligger näst sist som vi har gjort väldigt länge. AFC ligger högre och har 15 poäng istället för våra 7. Vi startar idag med Wicks, Karl Larsson, Kim Skoglund, Oskar Persson, Pedersen, Strand och Stengel i mitten. Alexander Nilsson till höger, Stefano Vecchia till vänster, Skodran Mahouli och Zacharias Faur på topp. Ogbu kommer komma på i andra halvlek. Hoppas att han kan göra en skillnad då. Istället för en Faur som kanske inte riktigt orkar hela vägen. Men där är matchen igång. Får vi se hur det går. Vidare till Mahouli. Som kan stanna. Tillbaks till Pedersen. Stengel. Vidare till Strand. Alexander Nilsson som kan vända. Kan vända tillbaks. Passa in skottet. Oj, så nära. Mycket bra där. Passen tillbaks till Stengel. Strand. In i mitten till Faur som kan vända. Nej, dålig touch. Dålig touch. Mahouli. Vidare till Stengel. Vidare till Alexander Nilsson. Vidare till Zacharias Faur. Faur går runt. Långt till andra sidan till Pedersen. In i mitten till Stengel som kan vända och skjuta. Oj, så nära. Bra skott. Se om Alexander Nilsson kan få bollen. Passen. Och skottet! Nej. Nu räddar han mycket här. AFC-keepern. Tillbaks till Pedersen som kan göra en liten pass in till... Oj, oj, oj. Offside. Eller? Men här var det tackling. Får vi se här vad som händer. Nej, jag fick inte se vad som händer. Vi kommer göra den korta passen till egen spelare här. Vänd runt. De måste ju hålla där. Jag tänker att han ska bara kunna vända runt där. Oj, oj, oj. Nu är det farligt. Nu är det farligt. Nu får vi kämpa hem. Kämpa Kim. Bra. Mycket bra försvarsspel. Täck. Mycket bra, Petterstrand. Nu kan vi gå på attacken här. Långbollen upp till Zacharias Faur. Som är inte lika stark som AFC-backen. Pedersen vidare till Stengel. Alexander Nilsson. Alexander Nilsson vidare till Petterstrand som är stark. Tillbaks till Alexander Nilsson. Genom mitten till Mahouli. Och så skottet! Ser du, jag har pratat om länge att jag ska gå mer och mer på skott. Det är bara att skjuta direkt så hoppas man att den går upp i målet till slut. Man måste gå på första touchen också, annars så... Mina anfallare är framförallt inte... Faur är ju så stark. Det är viktigt att kunna få med ett skott. Mahouli stannar vidare in till Strand. Vidare till Karl Larsson. Karl Larsson till Alexander Nilsson. Alexander Nilsson till Mahouli som kan passa vidare till Zacharias Faur som gör målet! Jarra! 1-0 till Sirius. Mycket bra löp. Det luktade mål där alltså. Mycket bra Sirius. Mycket bra spel mellan Skodran Mahouli och Zacharias Faur som vanligt ska sägas. Mycket bra löpt. Och så var snabb han är. Han följer in, nummer 33 där i AFC följer inte med som han ska. Mycket bra Sirius. 1-0. Strand får ner bollen enkelt. Kan gå. Inte Skodran Mahouli som skottar och sätter den i ribban. Skodran Mahouli sätter den. Oh! Inte visste man att den där pojken har så där bra bollkontroll heller. Vad hände? Oj, vilket konstigt mål.
Först skottet i ribban, ut. Kommer tillbaks och passar direkt. Oj, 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 oj. Ja, det... Ja. Jag tror Real Madrid kan höra av sig med en pojke som har så där bra bollkontroll. Snyggt, skottar Mahouli. 2-0 Sirius. Petter Strand följer med. Stänger för att gå ut och täcka av. Karl Larsson får inte med sig och det blir mål. Det är slarv. Bollen halkar ju över hela tiden och som vanligt. Var är mittbacken som ska följa? Har du en kille som heter Matic? Förmodligen inte den Matic. Så här. Nu får vi titta på vem som ska följa. Titta här. Hur han inte följer spelare. Där måste ju någon kliva upp och följa med honom. Visst, Kim har gått på för långt. Men... Ja. Nu måste titta på spelare där. Framförallt Persson tror jag är den som ska ta spelaren där. 2-1. Nu får vi försvara. Farligt, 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 farligt. Wicks, ta bollen! Herregud. Och se om vi kan kontra i sista minuterna. Nej, det kan vi inte göra. Första halvlek är avklarad. Och snart kommer andra halvlek som du brukar göra. Häng med Pedersen. Häng på. Stå, stå, stå. Oj, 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 oj. Bra, Wix. Det börjar bli farligt. Jag vill... Det var ju skönt att leda 2-0. Det behövdes. För nu kommer AFC tillbaks, känner man. Så nu måste vi rycka upp oss lite här. Ut till Karl Larsson. In tillbaks i mitten till Petter Strand. Herman Stengel. Ut på kant till Mats Pedersen. Pedersen in i mitten till Mahouli som kan vända. Vidare till Zakaria Faour. Som kan gå på skott. Oj, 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 oj. Tror inte så bra vänster då igen där pöjken, tror jag. Häng med nu för fan. Inte tappa det här nu. Bra. Och så vidare till Petter Strand som kan dra vidare till Zakarias Faour. Vidare till Skodra Mahouli som lägger lång till en löpande vecka. Som får med sig bollen till slut. Som kan stanna och skotta. Åh, precis utanför. Det är bra. Vi bygger på. Vecka är väldigt bra. Han får ofta med sig bollen. Det var också Razak som ska komma in som vi tittar lite på i försäsongen. Men han kunde inte köpa. Vi ska också göra ett byte faktiskt. Vi gör så att Vecka får faktiskt gå ut för en förmodligen väldigt taggad Sam Lundholm. Faour får också gå ut för Ogbu. Och lite senare i matchen kommer vi sen byta in Burstor eller Gustafsson istället för Petter Strand. Petter Strand. Passen över till Stänger. Vidare ut på kant till Karl Larsson. In i mitten till Ogbo. Djup som vanligt. Mahouli kan gå på skott. Oj, vilket dåligt skott. Så där gör han ofta Mahouli alltså. Han gör väldigt ofta så där. Så otroligt dåligt sikte. Passen till Mahouli. Vidare tillbaka till Pedersen. Som kan passa in lite halvkonstigt till Sam Lundholm. Som får med sig bollen och kan gå på skott nu. Oh! Oj, oj, oj. Ribb träffar allt möjligt. Den här matchen har allt. Pedersen. Vidare till Sam Lundholm. In i mitten till Ogbo. Som inte får med sig bollen. Och där var sista sparken gjord. Och det blir faktiskt så att Sirius vinner med 2-1. Bra jobbat pojkar. Jag ska bara visa er min lilla Youth Academy, min youth-skåd här. Vi har tittat ganska noga på de här Alexander Arvidsson och Robert Jönsson som ser ut att vara väldigt bra, duktiga framtidsspelare. Så jag tänker faktiskt plocka in den här Alexander Arvidsson i laget faktiskt. Robert Jönsson kommer jag att låta stanna kvar lite så får vi se om han blir bättre eller sämre eller vad som händer. Men det ser bra ut. Får vi se om vi kommer spela någon av våra spelare. Vi har ju sagt att vi ska använda oss av egna produkter då. Så Alexander Arvidsson kommer nog att användas i någon match framöver. Ja, och då är vi inne i matchen mot Jönköping Södra borta. Snön har ju börjat falla här också. Vi spelar samma uppställning som förra matchen. Bara att Sam Lundholm får starta istället för Stefano Vecchia. Sam Lundholm kan gå.
en snabb. Oj, tappar bollen direkt. Vast av backen. Långa tån. Får vi försvara igen. Bra jobbat. Vidare till stängel. Långbollen upp till Mahouli. Som kan ta ner. Vända. Få med sig bollen. Skottet. Tex. Korta hörnan som vanligt. Vidare till stängel. Nu kan bli tacklad. Petter Strand. Persson. Strand. Vidare. Jag kan vända. Nej. Bra jobbat. Bra försvar. Jag lär täcka av igen Alexander Nilsson. Alexander. Karl Larsson får täcka av. Karl Larsson täcker. Nu är det farligt. Nu är det farligt. Åh, stolpen. Herregud. Stängel. Kan gå i mitten själv. Vidare till Petter Strand. Ut till Alexander Nilsson. Gör löpet. Gå på skott. Oj, vad nära han är att få in den där Alexander Nilsson. Bra jobbat. Zakaria Fahour vidare till... Nej. Zakaria Fahour vidare till Stängel den här gången. Stängel vidare till Alexander Nilsson. Alexander Nilsson till Mahouli. Vidare till Zakaria Fahour som kan gå runt och gå på skott. Oh, ribba. Herregud. Jag tror att det var touch på Jönköpingsspelare. Stänger vidare till Mahouli. Vidare till Zakaria Fahour som kan gå förbi. Gå på skott. Rullande nästan. Bra jobbat. Den rullande skotten är ju väldigt bra. Täck av. Kom igen Karl. Häng med, häng med, häng med. Stå, stå, stå. Bra. Ännu en gång bra jobbat Karl. Men Kim Skoglund. Och så där. Kim verkade tappa balansen på något sätt. Jag försökte bara bryta. Men det gick inte. Täck av, täck av. Se till att han inte får in den. Sam Lundholm står. Pedersen, Sam Lundholm, häng med. Med Pedersen. Bra. Nej, nej, nej. Oj, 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 oj. Men Sam Lundholm gör ett bra jobb där ändå. Oskar Persson vidare till Pedersen som nu kan gå. Ut till Karl Larsson. In i mitten till Gustafsson. Gustafsson vidare till Stängel. Tillbaks till Gustafsson som i vanliga fall som går så fint. Ut till Zakaria Fahour som kan vända. Vänder igen. Gå på skott. Inget skott. Får inte med sig skottet direkt. Vill du skjuta direkt där, Zakarias? Vi hänger på bra. Hoppas bara på att vi inte släpper in. Vidare till Zakaria Fahour. De kan gå runt. Måste stanna. Passa vidare till Gustafsson. Gustafsson vidare till Stängel. Stängel ut till Pedersen. Pedersen vidare till Cirelius. Cirelius. Vecchia. Vecchia kan gå runt. Stannar. Kommer för inte riktigt farten. Karl Larsson. Och blir tacklad. Får vi se vad vi kan göra av den här frisparken. Rött kort! Rött! Jaha. Så fult var det. Hej och hå. Den kunde vi inte ha fått lite tidigare. Ja, en glidtackling bakifrån, men ändå. Oj, oj. Kan vi se om vi kan gå på direktskott här. Gustafsson. Skottet. Uff! Han gjorde ju sådär förut tidigare i säsongen. Oj, så nära. Ja, touch till och med. Oj, vad turligt. Hörnan tar vi kort. Stanna. Gå runt. Nu kan vi lägga inlägget. Ingen där. Föga förvånande. Skåne Mahouli snabb på. Sirius får tillbaka bollen för ett sista anfall. Nej. Matchen slutar 0-0. Men ändå bra spelat av oss. Tycker också det är väldigt fint att Christer Gustafsson går på och gör en sån inverkan direkt. Riktigt bra att ha honom. Kära fotbollsvänner, är det dags för sista matchen för avsnittet mot inga mindre än
Malmö FF hemma på Studan. Så de ligger bara femma. Och vi har gått upp från en 14:e plats till en 13:e plats. Och om vi ska spela bra den här matchen så kan vi till och med gå upp till kanske en, förhoppningsvis en 10:e plats kanske. Men vi hoppar in i matchen direkt. Lowest scoring team, Sirius. Perfekt. Pedersen vidare till Vecchia. Vecchia in till Mahouli. Fin matta på Studan idag. Kan inte passa vidare Carl Larssons pass. Nu måste vi kämpa hem. Petter, spring hem. Kim Skoglund täcker av. Berget, bra. Sirius på. Täck av. Ska se. Vecchia, stanna. Kan finta bort. In i mitten, får inte med sig bollen. Men ut till en hörna. Det är bra, Sirius. Tar hörnan kort, som vi alltid gör. Malmöspelare har också blivit skadad. Kort hörna. Vidare. Passen, skottet. Skottet hänger inte med, men det är bra ändå. Vi får in bollen i boxen. Stängel. Stålig pass. Pedersen, häng med nu. Oj, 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 så farligt. Där ska Wicks vinna. Den måste Wicks vinna! Otroligt att han inte får med sig den. Men nu kan Vecchia gå. Nu kan Vecchia gå. Malmöspelaren försöker täcka av, men det går inte. Vidare till Zakaria för Ova vidare. Oj, vilken dålig passning. Men Mahouli kom där. Vecchia. Ut till Strand. Som kan passa vidare till Alexander Nilsson. Som kan stanna upp. Passa. Oh, nästan så får man med sig skottet där. Vi bollen tillbaka till Faur. För in till mitten till Alex, eller Mahouli. Som kan gå på skott. Täckt. Korta hörna som vanligt. Spelare. Kort till stängel. Men... Va, pojkar? Va? Nu måste... Ja, hallå. Det är en meters spark. Åh. Stängel får hänga med. Petter Strand. Stängel blir helt bortfintad. Oskar Persson kliver ut. Strand. Täck av. Nu måste någon följa med. Man kliver bara att Kim Skoglund bara går rakt på där. Han måste ju följa med den löpningen. Men bra räddning av Wick som kommer ner fort. Nu är det viktigt här. Farligt med hörnerna. Täck av. Alexander Nilsson, täck av. Bra, nu kan vi gå på kontingen. Kör Vecchia, kör! Nu får vi med upp mycket folk. Vidare till Zacharias Fohr. Som kan gå på skott. Jarro! Där ser vi taktiken, kontringsfotbollen som jag pratat så jättemycket om. Gud vad snabba vi är där. Får med oss bollen fort och Zacharias Fohr bara springer ifrån Malmö försvarare och lägger in den snyggt låg till vänsterkanten. Otagbart för målvakten. Så himla bra. Mycket bra, Sirius. Och Zacharias Fohr visar sig vara den anfallare som vi verkligen har behövt här i Sirius. Bra jobbat. 1-0 Sirius. Strand, täcka. Oj, nu är det farligt. Nu kan han gå på skott. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Så nära det var. Farligt med alla studsarna där alltså. Vicky var nära. Vidare ut till Carl Larsson. Vidare till Petter Strand. Strand vidare in i mitten till Mahouli. Som kan lägga över till Vecchia. Som kommer löpande. Nu vill ha en pass. Passen. Vänd. Skott. Oj, så nära. Var det touch? Eller var det... Nej, bara utspark. Vecchia måste hänga med. Alexander Nilsson. Stängel. Täcker av. Pedersen hänger med. Skottet. Oj, oj, oj. Men fortfarande över. Får inte riktigt iväg det som jag tror att Malmö vill få ut av sina skott. Strand vänder tillbaka i stängel. Ut till Pedersen. Som kan gå. Men gör inte det.
Han tappar bollen istället, men han får tillbaka bollen. Strand. Vidare in till Mahouli. Vidare till Vecchia som kan passa. Oj, oj, oj. Att Dahlin kommer ut på den. Oj, oj, oj. Mm. Det är bra. Luktar mål. Pedersen. Otroligt dålig touch av Skodrad Mahouli. Men det ska vi göra lite byten. Vi tar och tar ut faktiskt Mahouli för Ogbu som vi hoppas få lite bättre touch. Vecchia ut för Sam Lundholm. Och sen kommer vi också ta in en lite mer defensiv om vi får göra det. Gustafsson för Stängel. 5 minuter kvar på matchen. Håll det här nu, Sirius. Pedersen kämpar hem. Kim Skoglund står väldigt högt upp. Men han får kämpa med. Nu är det hem. Alexander Nilsson får ta ytterbacksjobbet. Och så nickar vi bort. Och så vidare nu då. Vidare till Zacharias Faur. Som inte riktigt lyckas hänga med. Men det var nära på hörn, eller på kontring igen där. Helt klart vår boll. Vidare långboll. Nej, vad synd att vi inte får vidare den till Sam Lundholm. Som kommer löpande så fint på kanten. Nu måste vi täcka av. Bra gjort. Sirius. Alexander Nilsson får inte ha kvar bollen utan blir tacklad i ryggen direkt. Nej! Nej! Så typiskt att de inte följer ordentligt. Man ser där hur man inte är följsam och då så blir man slagen direkt av ett Malmö som har varit bättre och tryckt på hårdare. Oj, oj, oj. Man såg det ju liksom 10 sekunder innan. Se om Ogbu kan gå på en någon liten räd här på slutet. Nej, det kan vi inte göra. Matchen slutar 1-1. Efter att Sirius har dominerat. Och oj, vad det grämer mig det här alltså. Oj, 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 vad det grämer mig. Oj, oj, oj. Mycket bolltapp på slutet. Det är bättre att bara hålla bollen. Hur som helst, att spela mot Malmö och spela 1-1. Det är ändå väldigt bra. Med det sagt så tackar jag för att ni har tittat på dagens avsnitt av Ostpodden Takes on IK Sirius. På återseende.